vilken konstig färg är på himlen. Ja, det är inte så konstigt. För det här är planeten där allt kan hända. Vad är det här för mystiskt träd? Det kanske är ett hus. Främlingar! Stick härifrån! Främlingar! Vem är ni? Okej, det här är Adam. Det här är Pio. Och du? Det här är Adam. Vem är det? Hallå, är det du som är Kubricks? Vi känner Kapten Zoom. Ja, precis. Kapten Zoom. Han säger att du bor här på planeten Kubricks. Aha, okej. Var mark har blivit spänkt. Känner du till någon vintergatan som är galen? Kanske. Det är greven på yrket. Han bor på palats. Oh, jag vet vad yrket ligger. Tack för hjälpen, Kubricks. Hejdå. Hejdå! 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 Men det funkar ju. Vad är lösenord till kontot? 5555 och ett halvt. Okej. Har du inga andra bokstäver eller sånt? Ett dubbelbröd. Men det finns ju inget i fem. Nej, jag vet. Kolla, bygga på dig! Men... Är du inte lite för gammal? Ja. Du är väl 72? Ja, 110. Eller nej, jag tror, jag kommer inte ihåg. Jag tror. 300 år. Uh-huh. Är du inte lite för gammal för det då? Nej, jag vill kanske bli gammal. Femma, vad är det på mig? Vad är det för att du är det som har gjort det? Vilket är din favoritspel, femman? Fem på? Nej. Jag vet inte. Jaha, men vad sa den här Kubricks egentligen? Han sa att... Det finns en stenrik människa som kallas Greven, och han är, heter det, ond, och så någonstans på hela Yrgyp finns hans palats. Okay. Och de håller på en ond plan, och förfunerna är fångatagna. Oj, ja, det han låter ond faktiskt. Ja. Vad säger du, Adam? Kolla femmans hycka. Nej, menar Pio, förlåt. Kolla femmans hycka. Ja, femman. Fem. Men det vet jag var den ligger, nära Brosnys skeppsverkstad. Det finns inget land att ställa och landa på. Vi stannar kvar här i luften då. Så. Ja, nu är vi framme. Det är bra att ni är redo, faktiskt. Är det färdig? Nej. Okej. Skynda på. Skynda på. Jag tror att vi ser det här.
Jag kommer på syrevatten. Ta inte av dig masken. För det finns ingen syre här. Vi måste hitta grevens palats. Pappa, du måste gå in i den. Jag tror det.